ljuset här. Det lyser inte ens på mig. Fucking fuck. Hejsan allihopa, det är jag som är Simon Lucetti. Och detta är en Ask Simon-video! En serie filmer där svar på frågor som jag fått på min Ask. Ni ställer frågorna och jag levererar svar på le frågor. Och förhoppningsvis tycker ni det här är roligt. Eller intressant. Eller whatever. I don't know what you like. Så, till dagens första fråga. Vem var du i klassen när du var yngre? Det vill säga, sportfånen, pluggisen, klassens clown och så vidare. Jag var definitivt inte sportfånen och jag var definitivt inte en pluggis. Extremt långt ifrån de två om jag ska vara helt ärlig. Så jag får väl säga att det skulle vara... Så jag antar att jag var klassens clown. Fast jag var samtidigt ganska blyg, samtidigt som jag inte var blyg, samtidigt som jag var väldigt blyg. Min 10-åriga personlighet slets i 1000 bitar. Men jag skulle säga att jag var den här tysta tillbakadragna som är ganska dålig på allt. Men ändå lite kul när man lär känna mig. Ish. Kategorisera mig vad du vill. Det är upp till dig. Fri tolkning. Har du någon gång varit starstruck? I samma fall för vem slash vilka? Fråga Erik. Hej Erik. Jag har inte varit starstruck speciellt många gånger. Men en gång så stod jag Panda da Panda och Rebecca Fiona på Malmöfestivalen. Detta var way before liksom this happened. Och det tyckte jag typ var det coolaste som någonsin hänt mig. Jag kommer ihåg att jag gick fram och sa hej. Och då, jag har aldrig darrat så mycket på rösten som jag gjorde då. Gud. Pondus level 0. Sen har jag träffat både Panda och Rebecca Fiona efter det. Men jag kan ju inte säga att jag var mindre nervös då. Jag var bara lite mer stabil på rösten, tror jag. Hey, they were cool, what can I say? Läser du alla kommentarer du får på YouTube slash Instagram? Ja, det är de flesta i alla fall. Och så kanske man kan tänka, varför svarar du inte oss då? You bitch. Men det är för att jag känner, jag vill inte, om jag inte kan svara alla, vill jag inte svara bara vissa. Jag försöker bli bättre på det, men det är så mycket. Det är så många. But I'm working on it. I am working on it. Om du flyttade utomlands, var skulle du flytta då? Somewhere cheap, I don't even know. Men någonstans där det är billigt att bo. Men jag har ingen riktigt såhär urge att faktiskt flytta utomlands som många andra har. För att jag trivs ganska bra i Sverige. Här är bra, gratis sjukvård, feminism is a thing, mänskliga rättigheter is a thing. Ja, yeah, här liksom trevliga värderingar, vilket jag uppskattar. Ljuger du mig på korv? What's up with the emoji though? Alltså, om någon har frågat kan du bjuda på korv, då hade det inte varit konstigt förrän man drar in den där emojin. Man kan inte säga den meningen och skicka med det där. It feels nasty. Ja, jo, jag hade kunnat bjuda dig på korv, fast med den emojin känns det som att du förväntar dig någon en helt annan korv än det jag är villig att bjuda på. Så, nej, det blir ingenting med det. Snusk. Vilken favoritpasta har du? När man hör ditt efternamn tänker man på spaghetti. Jag skulle säga att min favoritpasta är såklart sån här typ. Vad heter det ens? Tänk då. Vad heter det? Färsk. That's the word. Jag skulle säga att min favoritpasta är såklart sån här typ färsk pasta. För det är alltid det godaste. Men om man tänker vanlig pasta, då skulle jag säga sån här typ snäckor. Det står gnocchi på förpackningen, fast det är fan heller gnocchi. Jag vet hur gnocchi smakar och vad gnocchi är. Trust me, I'm Italian. Men så här typ snäck... Vänta, jag ska hämta dem. Momentum. Såna här liksom. Små snäcksaker. Vad fan nu är för något. Ah, ja, det var inte så gott. När kommer du till Skåne nästa gång? Eller när ska du ha en fantrip i Skåne nästa gång? PS, älskar dig. Love you too. Jag ska faktiskt Skåne nästa vecka från när jag spelar in det här. Men ingen fanträff då, jag ska bara hänga med family, you know. Suga in energin från de skånska slätterna, eller något. Jag har för mig någonstans att jag har sagt att när jag fick 100 000 prenumeranter ska jag åka runt och göra som en liten tour. Jag är inte helt säker, det vågar jag inte lova, för det kommer kosta pengar. Men I will fix something. In the summer maybe. Jag kan lämna en kommentar. I kommentarsfältet nedanför. Om det skulle vara intressant med en fanträff i Malmö. För jag tänker inte ha det om ingen kommer dit. För det känns sad alltså. Det är så himla tragiskt. jag vet inte. Intresseanmälan. Skriv. Malmö. Inte för jag vet varför man skulle vilja träffa mig. Men absolut. Om intresse finns. I am here. Tack för att ni tittat. Kings, glöm inte att ställa frågor till mig på min Ask, så kanske din fråga kommer med i nästa Ask Simon-video. Och vill man inte lämna dem på Ask så går det också bra att lämna dem i en kommentar nedanför. Tack för att du likar, kommenterar och prenumererar.
It means the world to me. Så får ni ta hand om alla Kings. Så ses vi när vi ses. Hej.